stort, stort tack till alla er supportrar som har varit och stöttat mig och laget. Ni har betytt otroligt mycket. Bergvall, titta på Lukas Bergvall! Lyfter mot Håkrum och dyker om! Lukas Bergvall ger Djurgården ledningen! Ja, Lukas, du har gjort din sista träning på Kaknäs för den här tiden i Djurgården. Hur är känslan? Nej, men det är väl lite blandat. Tråkigt såklart. Absolut. Och lämna sitt hem för nu, som har varit det senaste ett halvt året, så det är klart det är tråkigt, men blandade känslor såklart. Det ska bli kul att börja med ett nytt äventyr i Tottenham och Premier League, men samtidigt såklart lite tråkigt. Har det varit skönt att ha haft tid och mentalt preppa det här eftersom det har varit klart länge med Tottenham? Ja, alltså det har varit fram och tillbaka. Det var mycket där när jag skrev på mentalt generellt, men Djurgården och Tottenham har gjort ett bra samarbete och lämnat space till mig för att kunna återhämta mig mentalt, men det går inte riktigt att undvika nu när det är så nära liksom. Det blir ju mer och mer, men det har väl ändå hållit på en bra nivå. Hur har det varit då att hantera den här hypen som har varit kring dig? Den har väl kulminerat nu på slutet, tror jag, som utomstående nu på senaste veckorna. Ja, men det har väl varit blandade känslor. Svårt att kunna koppla bort det. Lite var den går nu när det är så nära, om det är här eller om det är med vänner eller på skolan, vad som helst, så får alltid höra någonting, men det är väl som det ska vara kanske. Det är inte så att det kommer bli mindre direkt. Nej, om vi backar bandet, för du har ju faktiskt haft det här i stort sett hela livet, antar jag, att du har varit liksom the wonder kid. Ja, det började väl där vid 12-13 års ålder och har blivit mer sedan dess. Så det är en sak som jag har vant mig vid, skulle jag säga. Men absolut så blir det mycket ibland. Jag är en människa också. Och det är klart det finns vissa dagar som är tyngre än andra. Men samtidigt så är jag fotbollsspelare och det är det som ingår. Så. Om vi backar bandet då. Var ska vi säga att allting det här startade med din fotboll? Ja, men det var ju BP då. När jag var 7-8 år. Gick vi på knappt i skola 5-6, men akademilag 8 år. Spelade väl lite i Vallentuna och Frej. Bodde där i Vallentuna tills jag var 7 år och sen flyttade vidare till Bromma. Började vid 8 års ålder. Akademilag, och sen har det väl bara rullat på. Växte upp i Bromma, spelade i BP 061 fram till jag var 13-14, och sen gick vidare upp till P16, U17 och U19 och sen A-laget. Och sen ska jag på Djurgården förra vintern 2022-23. När upptäckte du att du var liksom, jag har den här någon exceptionell talang? Jag vet inte, det är väl ingenting man har reflekterat över jättemycket. Det har bara blivit mer och mer fotboll liksom, och man har väl förstått att det har gått bra liksom. Att man har fått utmärkelser som kanske inte jättemånga andra har fått, eller att du har fått provspela för lag som inte andra heller har gjort liksom. Så det är väl där någonstans i 13 års ålder som man kände att man var bra liksom. Men så har det inte alltid varit. Man har ju haft tyngre år och tyngre perioder som det är i fotbollen, och det gäller att hitta tillbaka. Du har ju både mamma och pappa gamla fotbollsspelare. Vad har det betytt för dig att de är just fotbollsspelare, och vad har de betytt för dig? De har betytt otroligt mycket. Har hjälpt mig med allt vad jag har runt om fotbollen. Även fast man har mycket kunskaper själva, så är det ju allt med att äta bra och sova bra.
alltid tryckt på det även när man inte varit svinhungrig. Så det tror jag har varit jätteviktigt för att kunna växa och minska för skador och allt vad det är. Sen samtidigt alltid ställt upp och skjutsat till träningar och matcher när det väl behövs. Och alltid varit stöttande, så betytt otroligt mycket. Har det varit nyttigt att de har sina gamla spelarkarriärer, att de kan mer om fotboll än en random förälder? Ja, 100%. Alltid spelat fotboll med dem och kunna tillbringa tid på fotbollsplanen eller i gymmet eller vad det nu är. Kunna alltid kriga på liksom. Och mamma som spelade i Allsvenskan och pappa som spelade i gamla Division 1, så har betytt jättemycket. Och de har ju lagt ner enormt mycket tid på inte bara dig utan även syskonens fotbollskarriär. Ja, det har de. Ända sedan vi var små har de alltid varit där och följt med på utlandsturneringar och stöttat. Så allt har betytt jättemycket och vårt stöttande. När du upptäckte då att du blev riktigt bra, du fick åka på liksom provspelningar och du vann utmärkelser. Hur var det liksom att stå med fötterna stödet på jorden och vara som andra barn? Jag vet inte, det var väl svårt att reflektera. Jag vet inte om man förstod så mycket själv. Jag är lite dålig på det, att sitta och reflektera över vad man har åstadkommit och vad man har gjort. Utan istället alltid tänka framåt. Att man alltid vill ha mer och ibland kanske inte det är jättebra, men samtidigt alltid försöka ha fötterna på jorden och fortsätta. Så jag vet inte om man riktigt förstod där och då hur kanske stort det var. Men nu efterhand så är det liksom minnen och allt det. Och vi ska ta då lite minnen då. Om vi tar från din ungdomskarriär, vilka liksom... Vad rankar du som högst? Ja, jag har sagt så många gånger, det måste ju vara Madrid Cup. Gotia och alla de här året 2019 där. Som på ungdomsnivå 100%. Vart det största jag har upplevt. Och du var med i ett riktigt, riktigt bra lag. Ja, ett otroligt bra lag. Bäst i Europa måste vi varit där och då. Så ett otroligt bra lag med och... Otroligt bra spelare som jag hoppas och tror att många därifrån kommer lyckas också. Hur mycket, hur mycket hjälpte det dig att du var så bra? Både medspelare och även tränare? Nej, det betyder otroligt mycket att kunna utvecklas varje dag på träningsplanen och under matchen. Samtidigt som man möter Europas toppakademier så har man en tränare som är väldigt kunniga och bra. Så det har varit otroligt lärorikt och viktigt för min del och för alla mina spelare bredvid mig. Och det där du sa för ett tag sedan, att du reflekterar inte så mycket, du tittar framåt. Har det kanske varit liksom någon nyckel för dig? Ja, det tror jag absolut. Även fast det kanske inte alltid har varit bra, så har det väl varit nyttigt. Svårt att leva i nuet och njuta. Jag vet inte, det har varit svårt i... Nu har det gått 1,5 år och det känns knappt som att man har landat liksom. Det har gått så fort. Och samtidigt som jag har haft så sjukt många minnen här, så att... Jag vet inte, det är svårt att reflektera. Inte den bästa på det. Sen om vi backar tillbaka till Brommapojken, du tog steget upp i A-laget. Vad betyder det för din utveckling och hur stort steg var det för dig? Men det har väl betytt otroligt mycket. Många väljer att gå utomlands där i den åldern när du har val och möjligheter till att gå. Men jag stannade kvar i BP Salag och sen skrev på för Djurgården. Så seniorfotbollen i sig har betytt otroligt mycket, tror jag. Speciellt ända sedan jag kom hit och gått upp flera kilo och anpassat mig till seniorfotbollen i fysiken och spelet och hastigheten och allt vad det är runt om. Så alla olika vägar, och det finns inget facit, men för mig har det här varit otroligt bra och otroligt viktigt. Hur mycket har du hunnit utvecklas i den här tiden i Djurgården? För du kom ändå hit som en 16-åring, nästan som en, ja, du var en liten pojke som kom hit. Ja, kom hit som 16-åring och skulle fylla 17 och vägde väl kanske 72 kilo liksom, och var väl
inte så där jättestor. Men kom hit och haft otroligt bra människor runt om mig som har hjälpt mig här, och spelare som varit otroligt nyttiga att spela med och spela mot varje dag. Så jag har utvecklats jättemycket. Absolut. Vilka egenskaper tycker du främst då att du har utvecklat? Nej, men hastigheten med bollen och kunna ta fram bollen. Samtidigt som fysiken har spelat in en stor del, och kunna anpassa sig och vinna dueller och ta fram bollen, som jag sa tidigare, passningsspelet och läsa av spelet generellt. Det utvecklar du hela tiden, men det har gjort otroligt mycket här. Var du orolig någonting när du kom hit så här, att det skulle bli ett stort steg att komma hit och att hur ska jag vet inte. Nej, alltså jag kom hit och bara, jag försöker inte tänka så mycket. Det är bara att komma dit du ska, kriga på, gör så gott du kan, gör allt du kan för att lyckas, sen får du se hur det går. Inte behöva grotta ner sig i det och vara nervös över hur det ska gå, utan gör ditt bästa, sen efterhand så kan du se okej, vad du kunde göra, vad kan jag göra bättre, och därifrån kunna utveckla det i så fall. Tänker du likadant nu när du ska flytta till Tottenham? Ja, kommer dit som vilken annan spelare som helst liksom, och börja träna där och göra allt jag kan, och utifrån det så kommer jag få spela eller inte spela. Det ligger ju liksom i mina händer framförallt, sen så kan det hända saker absolut, men till mesta del så är det ju jag som ska lägga ner jobbet och göra allt jag kan för att utvecklas och få spela. Tiden i Djurgården då, utan att du reflekterar så mycket, så har du ändå byggt på en del minnen här. Vilka har varit de största händelserna här i klubben? Men att semifinal mot AIK i Svenska Cupen är väl den största för min del. Absolut, när jag får göra mål och vi vinner på straffar. Så det skulle jag säga är mitt största minne. Kan du lyfta fram några av flera grejer? Debutmatchen mot Häcken förra året. Som var en av mina bästa matcher här. Absolut. Och sen även en cupfinal som kanske inte var den bästa, men ändå någonting att uppleva med alla supportrar runt om och all hjälp vi fick, som kanske inte räckte i slutändan med straffarna. Men supporten var toppklass och alla tog sig ner dit och alla spelare som krigade in i det sista. Så det är ett otroligt bra minne, men samtidigt tråkigt. Har du förberett dig på något speciellt sätt då, nu då när du ska flytta till Tottenham? Förutom att du tog ett körkort idag? Nej, inte jättemycket. Ha mycket hjälp där. Om vad jag behöver göra kring lägenhet och visa kort om vi ska åka till Japan och Sydkorea på försäsong och allt sånt där. Så det löser sig. Men fotbollsrelaterat så är det väl bara att jag har fortsatt här och har nu ledighet, och sen är det väl dags. Så jag har försökt förbereda mig så mycket som möjligt här, samtidigt som att jag kan hjälpa laget, så det blir bra. Mamma och pappa ska ju följa med och bo växelvis hos dig i England. Vad betyder det för dig? Nej, men otroligt mycket att få en bra start där med föräldrar som kan hjälpa runt om när jag kommer till ett nytt land och lag. Så det betyder otroligt mycket, verkligen. Men sen kommer du kanske sakna syskonen lite mer än vanligt, för de försvinner ju på något sätt lite. Ja, det är ju tråkigt. Så är det ju. Och lämna sitt trygga hem här i Stockholm. Och alla människor som man har växt upp med och varit med. Så det är tråkigt. Och Lukas, det är ju otroligt många barn och unga som har dig som en stor förebild. Vad har du för tips till dem då, om de ska följa i dina fotspår, om de också vill bli så bra som du är? Nej, men att alltid ge 120%, alltid ha en boll vid fötterna. Oavsett vilken träning det är, om det bara är en teoriträning eller om det är ut och löpa, att alltid ge 120% i allt du gör i stort sett.
För ger du 90% här, 70% där, 80% där, till slutändan så det är mycket procent du inte lägger som kommer absolut vara avgörande. Och så måste man tycka att det är kul också. Såklart. Det är det viktigaste. Det känns som att du gör det jämnt när du tränar. Ja, det är väl egentligen det viktigaste. Att du ska tycka att det är roligt. Och det gör motivationen så mycket enklare. Att motivera sig själv för det här är det här jag älskar. Liksom. Det är det här jag vill göra. Och då blir det som en extra push. Jag antar att det är lite tråkigt också att lämna dina lagkompisar och personal och ledare. Och... Såklart. Kommer väl troligtvis inte spela med de flesta här igen. Så det är klart, det är tråkigt och deppigt. För det har varit en stor del i min karriär. Och ett stort steg i för mig generellt. Och varit jätteviktiga för mig, alla spelare och tränare här. Så det är klart, det är tråkigt. Är det några personer så här som har betytt extra mycket för dig? Nej, men det är väl hela laget generellt. Själva sammanhållningen i laget. Sen såklart brorsan som alltid varit här sen början. Alltid skjutsat mig till träningen. Eller skjutsat mig, åkte ju själv också, men jag åkte med. Men alltid ändå stöttat och varit här. Så det är klart, man kommer sakna alla här. Och det går ju inte att ha en sån här inspelning med det heller och inte nämna Peter Kisfaludi också. Ja, det är klart, kanske inte här, han kanske inte haft sin största del i min fotbollskarriär, kanske mer i BP, men också alltid varit här och kollat och stöttat absolut. Tillsammans med Bosse och alla tränare. Hur tror du att det ska bli att komma in i laget, i gruppen i Tottenham? Tror du det blir en stor skillnad på en Premier League-klubb och en allsvensk klubb och kliva in i omklädningsrummet? Det vet jag inte, det har jag inte tänkt på. Och det har jag ingen erfarenhet från, så det får vi ju se lite. Men det får vi se helt enkelt hur det blir. Och det är ju liksom proffsigare där borta generellt kring allting. Det ska man inte sticka under stolen med. Men det blir nytt. Det blir nytt. Känns det tryggt att du har en svensk lagkompis? Verkligen i Dejan som har varit där nu ett tag. Så jättetryggt att få ha honom där som en svensk. Och slutligen då, har du någon hälsning till alla Djurgårdssupportrar som är väldigt liksom glada för din skull, men samtidigt så är man ju väldigt ledsen för att du ska dra? Nej, men framförallt ett stort tack till alla er supportrar som har varit och stöttat mig och laget det senaste ett och ett halvt året och har betytt otroligt mycket. Någonting som man kanske är bortskämd med här i Sverige. Så är jag otroligt glad över att få ha följt med och få ha er supportrar på sidan där som varit med i både med- och motgång. Så ni har betytt otroligt mycket, alla ni där hemma. Tackar så hemskt mycket, Lukas. Det har varit så kul att jobba med och ett väldigt stort lycka till nu. Tack så mycket.